happy day. Happy day. Djurglädje i Mitt i naturen film hela sommaren, söndagar. Under söndagen handlade det om de ibland 50 ton tunga och upp till 100 år gamla knölvalarna. Knölvalarna heter det. Som trots både ålder och storlek är formidabla jägare. Mitt i naturen film klockan 20. Under söndagen också såklart Star Trek. Då råkar besättningen en gång ut för Star Trek-publikens absoluta favoritskurkar, borgarna. Men det är något som inte stämmer. Star Trek Voyager, lite senare än vanligt, närmare bestämt klockan 23. Varför kommer ni att förstå om ni tittar igenom hela tablån för söndagen som kommer strax? Då får ni lyssna till en skön låt också. Av och med Tom Petty and the Heartbreakers. Into the Great Wide Open. Natti natti. School. You went to Hollywood, got a tattoo. He met a girl out there with a tattoo too. The future was wide open. They moved into a place they both could afford. Work at the door. She had a guitar and she taught him some chords. The sky was the limit. Into the great wide open. Under the sky. Said it always played from the heart. He got an agent and a roadie named Bart. They made a record and it went in the charts. The sky was the limit. His leather jacket had chains that would jingle. They both met movie stars, partied and mingled. Their A&R man said, I